Tobias tränare är Tobias Edelvik direkt efter matchen mot Kristianstad FF. Är du nöjd med en pinne eller en besviken? Jag är nöjd med en pinne, men jag är väldigt glad över prestationen. Den glädjer mig verkligen. Det är en kollektiv poäng. Ja, det är det. Med tanke på hur matchen utspelar sig så jobbar vi i uppförsbacke hela vägen från deras mål egentligen som jag gör. Sen så får vi åka på utvisningen. Men jag tycker ändå att vi gick ju aldrig ner oss någon gång. Utan samtidigt så fungerar spelet väldigt, väldigt bra också idag. Speciellt under första halvlek när vi orkar spela vårt spel och vi orkar röra på oss. Och vi har väldigt bra passningskvalitet hela vägen fram. Så där så får vi inte till ett riktigt målchans av, men vi har ingen mål. Kristianstad kom av sig efter utvisningen, för de var pigga i början och ändå så hade vi grepp på dem, men då var de alerta. De var bättre än vad de var efter. Det är lätt att man kanske slår till sig ro efter sån utvisning då, men jag tycker ändå inte att det kändes som att de var hotade speciellt mycket i början heller, utan vi kände som väldigt kontroll på den då. Men vi tar väl över en mer och mer direkt efter utvisningen. Snacket bland publiken och runt omkring var ju att vi var med i matchen och till och med hade ju på rejäla målchanser som vi kunde trycka in bollen på, och Henrik Svedberg var ju helt igenom och det luktar inte ens straff. I mina ögon är det solklart straff. Ja, han får ju en rejäl knuff innan han ska skjuta. Och jag ser inte det som någon fördel. Och sen så är han så stark Svedberg, så han får ju tillskottet ändå. Hade han kanske vikit sig där så hade han säkert fått straffen. Men det som gläder mig mest är ju spelet. Att vi kan spela oss igenom en man mindre så på gång. Och man hör bara i frustrationen. Finns hos Kristianstad. Så det var kul. Det var högerkanten som du kom fram på väldigt bra. Mm, det gjorde vi. Hitta bra vänningar på Savo. Men framförallt att vi hittar in centralt upp i spelyta 1 för att sedan inte kunna ta oss vidare upp med en vändning eller hitta upp centralt. Så det var jättebra. Om vi tittar på andra halvlek så verkar det som Kristianstad ville spela av halvleken på väldigt mycket säkerhet. Och sen så kom de väldigt starkt på kanterna, men vi täckte upp väldigt bra där och fick stopp på det. De hade någon målchans. Ja. Orken, de var ju trötta här med killarna, och orken förstår man när man sprungit så mycket som de gjorde, även defensivt var det första, så fanns inte riktigt orken där. Och sen så ökar chansen också, det är svårare för oss som spelar väldigt mycket runt och vi får jobba mycket och de kommer lätt upp kanterna. Som vi i och för sig ville göra, men då fick vi också jobba mycket hemåt då. Men ändå, vi ville ha ett noll så länge som möjligt och det klarade vi av, och det var inte jättemycket målchanser heller. Men vi visste att med längre matchen går, vi kommer få målchanser. Det, så är det bara. Det går oundvikligt att vi inte får en målchanser. Så att, eller bara sätta den så... Sista 10, när Emilio kom in, så tyckte jag plötsligt att vi började trycka upp laget igen. Mm. Ja, Tienen gör ju ett jättejobb, men orkar inte riktigt. Och då slänger vi in Häcko som tar hand om yttermittfältan på den sidan fördömligt. Och så får vi in Salvo som är lite mer fart och lite mer bollvinnare. Och sen så också även att få in Rossi då, som är extremt duktig på att utmana och komma förbi och oroa. Det var viktigt att få in Heiko där mot en snabb kille, för han höll honom i löpningen väldigt bra, i alla fall så han kunde täcka bort honom. Mm. Salvo var något långsammare där, med, även om Salvo gjorde, men det var ett riktigt byte, och så fick ni upp lite styrka på mitten med Salvo där igen. Mm. Och Emilio var en frisk fläkt när han hoppade in. Mm. Var det på nära att avgöra? Ja, det var ytterst nära. Och även att Andreas, som vi också byter in där mot Momo när han kroknar, också nära att kunna slänga sig och peta in den faktiskt, berättade han sen då. Så det var, ja, det var väldigt, väldigt nära. Det var kanske sett till matchen, kanske inte riktigt rättvist att vi hade vunnit, men det är inte alltid fotboll heller. Vad är det du vill framhålla idag då? Nej, det är vårt passningsspel och vår kreativitet hela vägen från målvakt hela vägen upp. Alltså, det är fantastiskt kul att se första halvlek och även bitar andra halvlek med. Men det är lite orken som vi inte riktigt orkar med nu, men det är fantastiskt kul att se att vi börjar fungera det vi jobbar på. Hur ser du på utvisningen då?
Nej, det är, jag är långt ifrån, men det är säkert då man ser det bättre och det, han får ta den bedömningen och det är säkert rätt. Däremot så ska vi ha en frisback några sekunder inne på Bria och det är säkert därför han går in så vårdslöst som han gör, så att jag tycker domaren borde dömt frisback först, så hade det inte hänt. Ja. Och det var en situation i början på första halvlek där han kunde ta det varning för en stämpling till en Kristianstadsspelare där, så att utvisningen är diskutabel, men rött kan man få i de lägena också. Mm. Gult är såklart. Oddevall nästa match. Ja. Det är bara tuffa matcher, så att vi får åka upp till Uddevall och göra så bra vi kan. Formkurvan pekar uppåt även om vi fick spela mycket defensivt idag och var tillbakapressade rent spelmässigt på grund av en man mindre. Och andra halvlek är vi där. Första halvlek tycker jag inte att vi är där. Då tycker jag faktiskt att vi har mer, mycket mer mål än vad de har och mer målchanser också. Så att, men andra halvlek blir vi trötta och då orkar vi inte riktigt. Det är inte så konstigt heller. Men på något sätt så pekar formkurvan uppåt. Absolut, det gör den. Kristianstad som ligger tvåa är ju ett topplag och kunna skaka dem en man mindre. Det känns bra. Ni har mött Oddevall i träningsmatch. Det är ett bra lag. Mm. Det är också ett namnkunnigt lag, det som Kristianstad är. Där uppe förlorade vi 4-1 i träningsmatch. Så att, nej, det blir en tuff match. De har vi inte startat så bra som många har trott. Så att, ja, våran formkurva pekar uppåt. Vi får se hur det går. Då önskar vi dig lycka till.